Hej! Välkomna till våran kanal Husbilssambos. Vad gör man om man misstänker att man har en gasolläcka? Det ska vi kika på. Och sen blir det lite kaffebryggning och ett boktips. Följ med oss! Nu har vi kommit så långt att vi ska slå på elen i husbilen i bodelen då. Och då får vi börja med att har vi en sån brytarnyckel till minuspolen när vi lämnar bilen för lite längre tid. Så vi vet att batteriet inte laddar ut. Då har vi batteriet under förarstolen. Och då får man slå på den där. Så. Mm. Är den på. Så ser det ut. Mm. Och sen nästa steg det är ju då att slå på brytaren vid elblocket. Där har vi ju elblocket. Och sen har vi ju ett slags fördelningsblock med säkringar där också. Och så sitter det ju en likadan som brytare där. Som vi har lite längre fram i kretsen vid bolövsbatteriet. Då slår vi på den. Den är avstängd också. Slår vi på. Lite saker. Vattenpumpen kan vi låta bli. Vi har inget vatten i nu. Och sen är det lite säkringsgrupper till belysning och annat där ju. Så nu så skulle det ju gå att tända spisen. För nu har ju spisen styrström. Så. Det är så vår elanläggning ser ut. Och sen har vi ju solceller på taket också. En styck, ganska rejäl. Och en solcellsregulator som laddar direkt på bodelsbatteriet. Det är vad vi har. Så Det är ju det är inte så bra väder den här helgen. Så istället så filmar vi lite sånt som vi har tänkt att vi ska filma och visa. Och det här med kaffe, det är viktigt för mig. Att jag får mitt morgonkaffe. Kanske kaffe även på eftermiddagen som idag. Men det tycker jag är viktigt. Och jag vill ju göra det enkelt. Så enkelt som möjligt. Och här behöver vi er hjälp. Faktiskt med lite tips. För nu ska jag visa hur jag gör när jag kokar kaffe i husbilen. Hemma vid så brygger jag ju kaffe. Och det tycker jag är jättegott. Jag har svårt att vänja mig vid andra sätt liksom, att koka kaffe. Och sedan så tänder jag ju så. Så har jag ju vatten i en liten enkel kastrull. Enkelt som möjligt. Så. Brukar stå här i skummet, faktiskt brukar ju vara skumt. Och vi har ju i husbilen så finns det finns ju uttag. Och vi skulle ju egentligen vilja ha en bryggare. En liten enkel, inte så många koppar. Men ändå så att man skulle kunna brygga kaffe. Men det kan ni ju inte, Bengt. Och hur kommer det sig att vi liksom inte kan ha en bryggare i husbilen? Vi saknar ju lite saker som kanske andra har i sin elanläggning. Vi har ju inte någon inverter som gör om ström från 12 volt i bodelsbatteriet till 230 volt. Så att man kan köra kapselbryggare och vanlig kaffebryggare. Vi har ju inte litiumbatterier heller, så vi har ju inte liksom kapacitet att köra några större effekter. Nej. Så att inverter är ju inte aktuellt i våran bil. Är en kaffebryggare något större liksom? Ja. Man tycker ju den är ju pytteliten. Nej, men det går åt mycket energi. Ja. Och när vi är ute och frikampar, vi har inte de mängderna med energi att tillgå. Nej. I våra lilla
vanliga fritidsbatteri som vi har under stolen där i förarhytten. Så att kaffebryggare 230, kapselbryggare 230, det går ju bort. Så de sakerna vi har hemma, det går ju bort. Ja. Och kaffebryggning, det är ju någonting som är viktigt för mig. Att det blir gott, det blir en bra start på dagen. Den är viktig för mig. Så vi klurar ju på liksom, hur ska vi lösa det här så bra och så gott som möjligt. Hur gör ni, undrar ju vi då. Eller jag undrar det. Har ni som har det så enkelt som vi, hur gör ni med ert kaffe? Kom med tips, jag vill jättegärna ha tips. Då ska vi se om det kokar snart. Bubblar lite. I början då hade jag ju istället för att ha ett vanligt filter med bryggkaffe i, som jag använder nu, så hade jag ju istället, då tog jag med den pressobryggaren som jag har hemma, som jag inte brukar använder ju någon gång ibland så. Men då blir det ju ganska mycket sump, eller vad man ska säga. Och som man inte har i ett filter och som man ska göra av någonstans. Och då undrar jag, ni som har pressobryggare, vad gör ni av skräpet? För jag vill ju att det ska vara så enkelt och så clean som möjligt. Så det här är det cleanaste jag har liksom lyckats med. Men jag är inte jättenöjd ändå. Ja, jag förstår inte vad problemet är med kaffekokning i husbilen. Jag tycker att jag har hittat det perfekta redskapet att koka kaffe med. Mokkabryggare. Superenkel och fin. Det blir väldigt, väldigt gott kaffe. Nästan som espresso. Och det blir minimalt med disk och det är väldigt, väldigt lätt att få ut sumpen ur själva behållaren. Och ja, superpraktiskt, superenkelt och supersmart. Men nej, Kattis hon vill duka upp ett helt kemilabb och hälla i koppar och brygga i trattar och ha sig. Den här gillar jag. Synd att jag inte dricker kaffe. Men nu kokar det ju här. Så då stänger vi av. Så. Och sedan så brukar jag göra så här att jag har 2 koppar faktiskt. Och de här är ju jättefina och jättebra. Och det är också så att de ser ju liksom inte... Kaffe gör ju att det blir svarta ränder. De ser ju inte smutsiga ut. Och då häller jag ju så här lite försiktigt längs kanterna. Och inte så mycket i taget. Och till saken hör ju faktiskt också att jag har handleder som är rätt så sköra. Och just det här momentet med att liksom hälla är lite kärvt för mig. Det är inte det att det gör ont, men det känns verkligen. Och ibland så blir jag liksom, blir darrig i handen. Då är jag ju rädd att jag ska bränna mig med. Så där brukar jag göra. Och sen brukar jag faktiskt vara så extremt kaffesugen med. Så att då gör jag så här, då gör jag så. Och så blir det liksom första kaffeslurken. Och så fortsätter jag i den. Så brukar jag göra. Och det är det bästa hittills. Så får det rinna igenom där. Och så sitter jag här och myser medan Bengt sover. Och jag brukar ju ha en bok också. Så att jag läser lite eller tittar på någon film eller ja. Och för dagen så har jag den här.
som jag läser. Och som är så här lite feelgood och lite rolig och ja, lite, man känner igen sig lite grann i denna. Och så måste vi ju kolla nu här så det inte rinner över. För det är ju också ett moment att det är för mycket i de här. Så, tar jag den istället. Så smarrigt. Ja. Vi fick ett sånt bra tips eller en fråga från en följare om man kunde göra någon slags läcktest genom att stänga av gasolen ute på flaskan och sen ha alla ventiler i fördelningsblocket på och sen vänta en lång stund och sen se om det fortfarande gick att testa spisen och tända den. Om man kunde tända den så skulle det betyda att inte gasolen hade läckt ut. Och då tänkte vi ju göra någon slags vidareutveckling på det och ta en tid när vi antar att anläggningen är tät. Alltså vi stänger på flaskan, tänder lågan och ser hur lång tid det tar för den att slockna. Då får vi en tid som vi kan jämföra med tät anläggning. Och sen så stänger vi spisen igen, går ut och slår på gasolen på flaskan, skruvar av den igen, så väntar vi en kvart eller en halvtimme eller någonting sånt och ser hur lång tid lågan brinner då jämfört med den första tiden. Brinner en kortare tid så betyder det att man har lite läckage och då får man ju felsöka sin gasolanläggning. Och sen tänder vi stora bamselågan här. Vi ser att vi inte har någon luft och sånt i ledningarna. Det ser ju fint ut. Och så stänger vi av den här då. Avstängd. Avstängd. Ja. Då springer vi ut och stänger av gasolen på flaskan då. Ruggigt väder då. Usch ja. Då stänger vi ventilen. Så. Och så skyndar vi oss in. Usch. Och sen ska vi ta något referensvärde då på tät anläggning. Alltså utan att ha väntat någon stund. Så då får du ta tid med ett stoppur. Ja, men jag tittar på tiden där ju. Har du sekunderna där? Ja. Får du ta tiden från den här lågan flammar upp till den slocknar då. Ja. Till Där. 53. På 31. 31 sekunder. Då har vi ju stängt där. Och nu ska vi ta ett värde då på över tid och se om anläggningen är tät. För det här blir vårt jämförelsevärde då. Då går jag ut och öppnar flaskan igen så systemet fylls och sen stänger flaskan. Först öppnar vi ventilen så systemet fylls med gasol igen. Då stänger vi ventilen. Så. Och så. Ja. Då så. Då är det bara att vänta. Typ en kvart eller en halvtimme eller något. Bra. Hur lång tid har det gått nu då sedan vi stängde av flaskan på gasoltuben? Minst en halvtimme va?
Ja, det är cirka en halvtimme. Då ska vi se om den brinner lika länge, lågan nu då, på samma platta på spisen. Eller om den brinner kortare tid. Ja, har vi koll på tiden, hur lång tid den brann? Det har du. Ja. 31 sekunder. 31 sekunder. Då ska vi se. Ja. Det brinner fortfarande. Ja, det var väldigt. Det var inget större läckage i vår anläggning då. Det borde det ju inte vara eftersom vi har gjort gasolkontroll. Eller hur? Och där stannar den på precis 31 sekunder. Samma tid som vid den förra mätningen. Och då har vi kokat kaffe. Och vi har gjort ett läcktest också. Det är väl bra om man kan göra ett litet läcktest under säsongen mellan gasolkontrollerna. Det är ju ingen provtryckning av systemet där man provtrycker med högt tryck. Men man har i alla fall kollat över tid att det inte läcker märkbart. Så att, det är det vi har gjort. Ett enkelt läcktest som man kanske kan göra själv. Ja. Om man misstänker att det är något problem. Ja. Hur tycker du att det gick då? Jo, men det blev ju bra. Det var ju ungefär samma tid om vi hade väntat en halvtimme till kvart som det var om vi bara stängde av och tände lågan direkt. Så då kan det ju inte vara något större läckage. Nej. Och om det skulle vara läckage, man kan ju använda sån här läckspray eller göra egen läckspray och pensla på ledningar och kopplingar så där man misstänker. Man kan ju känna om det luktar gasol, för den har ju en väldigt läskig doft. Kan man ju prova att släppa ut lite gasol ur flaskan och provdofta så man känner igen den om man inte har stött på det förut. Så kan man ju nosa efter den doften i husbilen då om man vill kontrollera lite eller misstänka att man har läckage. Och misstänker man att man har läckage, då ska man ju, vet man inte riktigt vad man håller på med, så tillkalla proffs. Och tänd inga lågor, gör ingenting, stäng av gasolen vid flaskan. Och få hjälp om du är osäker. Men det är ju ett enkelt test man kan göra för att känna sig lite lugnare i alla fall. Mellan provtryckningarna eller gasolkontrollerna hos firmorna. Då. Så det här tipset som en följare hade, det funkade ju faktiskt. Ja, jo. Det gör det ju. Och då har vi ju utvecklat det lite med att lägga på den här väntetiden då. Jämföra. Ta tid på hur lång tid det tar för lågan att brinna ut när man har stängt av i flaskan. Toppen ju. Ja. Då dricker jag lite kaffe nu då. Ja, gör det. Så sitter jag här och väntar på att det ska sluta att regna.